2-2-1. Ja, sluta förstöra här nu. Ja, hej, jag söker pizza, Gullbritt. Gullbritt är på jobbet. Ja, hon är. Jajamän. Jag skulle kunna prata med dig om det då. Ja, det går bra. Jag var ute och åt lunch med henne här om dagen. Jaha. Som arbetskompis. Jaha. Fast nu är jag hemma för jag är sjuk i huvudet. Så att då åt jag en smörgås med räksallad och sallad och räkor med någon typ med någon typ saken då. Ja, med någon typ av sås. Och jag tror hon tog någon paj. Det var en pizza, va? Ja, jag tror hon tog någon paj. Med vad du att du trodde? Ja, men pizza, va? Gjorde du inte pizza? Det? Varför skulle hon göra det? Ja, inte fan vet jag väl. Jag vet, jag är hennes arbetskompis. Hon har sagt att du är en riktig skitstövel. Och nu verkar ju nu hon sa att du var en riktig skitstövel när jag var ute med henne förut. Ja, det är klart, det är ju sant. Hon sa att du var ett helt jävla panta, sa hon. Ja, visst, ja, det stämmer också. Jag börjar förstå det nu. Men i alla fall, då käkar vi det där. Och hade det väldigt trevligt. Och sen åkte vi hem till mig och knulla. Ja, men vad bra. Sen knulla och slicka ner arslet gjorde jag också. Jag spände upp hennes arsle och slicka bajset ur henne, fattar du? Ja, visst. Åh, herregud vad du hade härligt. Och samtidigt så satt du och sög på din kuk. Din egna kuk. Men vad roligt att höra. Vad Det är jättekul det här. Jävligt roligt och moget från din sida, måste jag säga. Ja, visst är det. Har en fru som kan göra sådär. Gå ner i spagott och slicka sig själv i arslet. Och det här är helt... Och du slickar dig själv i kuken, ja. Jo. Men det behöver inte göra du behöver jag snicka upp till din jävla kuknäsa du har. Slicka kuken på knä. Vad är det för jävla dåre? Ja, jag vet inte. Vilken fåntratt du är. Vad är det med dig? Jag vet inte, vad är det med dig själv? Jag vet inte, vi ska gå och köpa en pizza snart. Ja, gör det. Där kom poängen, fattar du? Jajamän, ja. Men du, ät lite camshot nu för fan, så ses vi någon annan dag. Okej. Vi ses. Du, smör in i magen med sperma för fan, alltså. Nu kommer jag över och hälsa på. Ja, jävlar alltså. Jävla kvalificerad dåre du är. Det kommer bli så roligt. Vi har någonting att svamla så här ofta. Yes, du är så jävla bögig. Jo. Åh, oh, det är så kul. Åh, fy fan alltså. Men ta ut bättre för sig. Men ta ut ditt långfinger ur arslet nu och lyssna. Ja, men fy fan, du ska inte sitta och pulla dig själv. Men för det. Vad pratar du om? Var har du glidmedel i munnen? Jajamensan. Okej, för fan, men du, vi ses sen. Och du, ja, din fru ska ha en 15-kant och knulla, va? Fan, det här är kul som fan. Vad tycker du? Hej då. Ja, hej då, hej. Ha det så bra.